Som sagt, mitt namn är Martin Friis och vad tittar vi på här? Jo, vi tittar på en modell som kallas för triple helix och den försöker uttala sig lite om hur man kan samarbeta akademi, stat och industri. Och jag tänkte använda den för att ge en snabb bakgrund om hur min resa har sett ut. Och det är här jag tänker att nu ställer öronen in sig. Sen så kommer vi in på digitala stambanan. Så jag började i akademin med forskning och där så adresserade jag ett industriellt problem inom materialteknik som Volvo Aero ägde på den tiden. Fortfarande äger. Jag gjorde en del förbättringar. Men. Och då hade jag statlig finansiering. När jag hade tagit min examen där, disputerat, så fick jag chansen att åka till New York och jobba som postdoc på ett universitet som heter Stony Brook. Och där jobbade jag tillsammans med ett internationellt team av forskare och vi adresserade då gemensamma frågeställningar för det här konsortiet av industrier. Jag tröttnade på det på forskningen, eller jag kände mig mätt på det. Och då tog jag steget ifrån akademin över till industrin. Så då fick jag titta på världen utifrån industrins perspektiv. Och där tillbringade jag till anställning på SKF och där tillbringade jag sedan 13 år inom forskning, utveckling och innovation. Jag svarade bland annat för SKFs forskningsportfölj, externa forskningsportfölj som de hade tillsammans med samarbetspartner. Jag passade också på att bredda min utbildning så jag tog en MBA där. Och det här höll jag på med fram till slutet på 2018. Och då sa jag upp mig och startade mitt eget företag då, Nuki Knowledge AB. Och sen dess så jobbar jag åt produktion 2030. Och i och med att jag gör det så tar jag steget över och tittar på världen utifrån finansiärens perspektiv. Så vi produktion 2030 är egentligen en förlängd arm av Vinnova som är Sveriges innovationskontor. Det är här den ska hoppa vidare. Nej, det funkar inte alls. Så ja. Tack. Magiska fingrar. Jättebra. Så, produktion 2030. Vad är det då? Jo, produktion 2030 är en strategisk innovationsplattform. Och den syftar till att samla Sverige för en hållbar och konkurrenskraftig produktion. Och visionen där är att vi ska skapa konkurrenskraft för industrin. Som man ser här så värdeorganisationen för den här plattformen, det är Teknikföretagen. Och den finansieras då av Vinnova, Energimyndigheten och Formas. Vad gör vi då inom produktion 2030? Jo, vi arbetar för att skapa kunskap och för att sprida kunskap. Och det gör vi med en uppsättning i olika instrument och verktyg. Genom vår omvärldsanalys så tittar vi på världen ser och ser ut, tar in trender och så vidare och så formar vi då forskningsprogram. Sen så initierar vi och driver även en uppsättning i olika projekt som skapar kunskap. Den kunskapen som skapas i de här samarbetsprojekten. Det här är typiskt projekt som, där man samarbetar akademi, institut och industri och så finansieras en del av det från staten. Den kunskapen som vi skapar här, den paketerar vi sen och försöker sprida ut. Dels genom i vår forskarskola, sen så gör vi ingenjörsutbildningar och vi sprider den även direkt till industrin via industrikluster som IUC. Och nu tänkte jag prata lite mer om ett av de här projekten som jag driver då som heter Digitala stambanan. Digitala stambanan, vad är det här då? Jo, det är ett utforskande innovationsprojekt och det drivs då i samverkan mellan
produktion 2030, men även en annan strategisk innovationsplattform som heter PIA, som står på processindustriell IT och automation. Man kan ju titta på världen på olika sätt. Det här är ett sätt att se den som utvecklingar och övergång från olika paradigmskift. Här går vi från den analoga till den digitala världen. Och vår bedömning är att vi befinner oss här någonstans i en innovationsfas, best practice. Nu utvecklar vi, nu bygger vi kunskap. Vi utvecklar de goda exemplen så att industrin kan ta det sen, ta fart och kommersialisera. Och därför så kör vi det här projektet nu som har målet då att förtydliga behovsbilden av digitala värdekedjor, plattformar och marknader. Och syftet med projektet är att visa på de möjligheter som en digital infrastruktur kan ge. Och vi vill då även ägna oss att sprida det här bland beslutsfattare och industri så att det blir mer känt och hamnar på diskussionsbordet hos industrin och som man bör ta tag i frågorna och driva. Och vi kommer ju då ifrån massproduktion. Vi har producerat samma sak i stora mängder och skapat välfärd på det sättet. Nu rör vi oss allt mer mot mass customization. Det vill säga batchstorlekarna i produktion blir mindre och mindre. Kommer man från Scania så vet man att varje lastbil är en individ. Och när det är på det viset så får man ju en väldigt hög variabilitet, batchstorlek väldigt liten. Det kräver helt andra krav på produktion. Och vi har fortfarande här att vi vill minimera slöseriet och vill maximera värdeförädlingen över värdekedjan. Och då kommer digitaliseringen då, vad nu det är då, en massa olika teknologier som kan hjälpa oss på traven med det här. Den här frågan får jag väldigt ofta. Varför kallar ni det för digitala stambanan? Och då vill jag ge er den här liknelsen. Är det någon som vet vad det här är? Det är Sverige. Ja, jo, det fattar vi. Men de här olika färgerna, är det någon som känner igen det? Det är järnvägen, ja, precis. Det där är stambanan. Det där är stambanan som byggdes på 1800-talet. Och den möjliggjorde då att vi kunde fysiskt förflytta människor, boskap och gods. Och det här då möjliggjorde att vi kunde kommunicera, skicka post över dagen liksom. Och att vi kunde idka handel. Och det gjorde ju då att det låg grunden för det välfärdssamhälle som vi har idag. Men stambanan är ju inte bara räls. Utan det är ju ett system av system. Det finns massvis med funktionalitet inbyggd och kring det hela, va, för att det ska fungera. När jag tog tåget upp från Göteborg i måndags så hade ett tåg hade kört in i en lastbil. Och då tänkte jag liksom, jag kommer fram mitt i natten. Men faktiskt, de lyckades fixa till det här så vi var nästan på tid. Alltså, vi startade 45 minuter senare men vi lyckades köra in det här. Och att det fungerar, det beror ju på att vi har standard och regelverk, vi har servicetjänster, trafikplanering, underhåll, säkerhet. Alla de här underfunktionaliteterna ingår i rälsen. Det är inte bara räls, det är ett system av system. Och om man då ser att fysisk transport la grunden för vår välfärd som vi har idag. Nu går vi in i en era där vi ser att data och information är det som ligger till grunden för värdeskapande framöver. Och om det är så, då kommer vi behöva en ny stambana, en digital stambana. Som då möjliggör ett effektivt sätt att utbyta data mellan företag. Och möjliggör digital kommunikation och digital handel. På samma sätt som den vanliga stambanan är ett system av system med underfunktionalitet så är den digitala stambanan också det. Här kommer också krävas
standard och regelverk, servicetjänster, trafikplanering, underhåll, säkerhet, med mera. Så det vi gör i digitala stambanan, det är att vi dyker ner i 8 olika värdekedjor. Och det ni ser här, det är de 8. Här har vi värdekedjebolag, alltså bolagen som utgör värdekedjorna. Här har vi universitet, institut, teknikleverantörer som kan hjälpa oss med lösningar på det här. De här värdekedjorna sträcker sig över processindustrin och över tillverkningsindustrin. Så vi inbegriper allt ifrån utvinning av råvaror, materialprocesser, underleverantörer, hela vägen upp till OEM, va? Som levererar färdiga produkter till marknaden. Vi har både stora och små företag med här. Vi har även olika branscher med i det här projektet. Så vi är 28 olika parter, organisationer som är med i det här idag. Här är ett exempel på en värdekedja. Kalmar Industries, de gör monsterstora truckar. Och varje gaffel till en sån här truck, det är en individ. Man gör aldrig 2 stycken som är likadana. Beaufort Steel, de smider de här gafflarna, och Lönneberga Mekaniska, ett litet företag i Småland som levererar komponenter till Beaufort Steel. Vad vi gör här då, eller vad vi har gjort, är att vi har tagit ett akademiskt tillvägagångssätt och så har vi kartlagt, hur jobbar ni i den här värdekedjan idag? Hur ser det fysiska flödet ut? Hur ser data- och informationsflödet ut? Och när vi har kartlagt det här så ser vi väldigt tydligt att det enda som sker egentligen på ett digitalt sätt, det är när ordern går in i affärssystemet hos Kalmar Industries. Går vi uppströms i den här värdekedjan så sker allting analogt. Man pratar, man skickar mejl, man utbyter ritningar, men inte på ett strukturerat sätt. Så det finns massvis med förbättringspotential i en sån här värdekedja. Och det vi gör nu tillsammans med våra teknikleverantörer, institut och akademiska parter, det är att vi tar all den här kompetensen, sätter på samma problem och försöker adressera hur kan vi göra det här bättre, effektivare, smartare. Ett annat exempel är valsning av plåt, där Autocompo har 2 olika bruk där man först grovvalsar plåten, sen finvalsar man plåten, sen levererar man den till Alfa Laval som gör värmeväxlare. Där håller vi på att koppla upp, samla ihop data och diskutera alla 3 parterna emellan. Vad är det för data vi behöver? Vad behöver vi? Vad skulle ni ha för nytta av data? Hur kan vi optimera produkten över de här 3 parterna? När man då gör det här, när man digitaliserar och försöker skapa värde genom det här, då måste man ju integrera data och information. Och det är ett stort jobb. Det här ser jättekomplext ut. Det här är bara liksom en bild av det. Jag upplevde det här när jag var på SKF. Där man, resan liksom, när man försöker börja koppla upp maskinen på fabriksgolvet via ett manufacturing-system upp till affärssystemet och då även införliva produktdata. Det är ett massivt jobb som är komplext, som påverkar hur man jobbar idag när man förändrar. Tänk då hur det ska se ut när vi gör det här över en värdekedja. Här har vi 4 olika organisationer som ska göra det här på något sätt. Vad är vägen fram då? Är det att driva siloväggarna? Det har man ju sett att företag köper upp andra företag och försöker integrera dem. Och när man gör det, då är det oftast en resa som varar i flera år som påverkar kultur och allting. Väldigt kostsam och föga effektiv ofta, va? Så jag tror inte det är sättet framåt. Jag tror snarare att man måste hitta smarta sätt att jobba tillsammans. Och samarbeta, skapa värde. Så ni förstår varför jag börjar med Triple Helix och samarbete. Jag tror det är det som är vägen framåt. Och här i de nordiska länderna, Godfrey, we just addressed that. You know, the values in Sweden.
Vi har helt rätt förutsättningar för samarbete. Vi är individualister, vilket innebär då att vi tar eget ansvar. Vi driver själva. Vi är inte hierarkiska och vi har platta organisationer. Det gör ju väldigt enkelt att kommunicera och komma fram med ett budskap. Och vi har en hög tillit i vårt samhälle. Och tilliten är ju grunden för allt samarbete. Va? Och det här är en väldig konkurrensfördel som vi i Sverige har, men som vi tyvärr underutnyttjar. Så det är ju det jag jobbar för idag, att vi ska öka samarbetet. Och när samarbetet då blir digitaliserat, då uppstår helt nya utmaningar. Till exempel att klassificera data. Har ni gjort det på era företag? Vet ni vad ni får lov att prata om och inte? Vad är konfidentiellt? Vilken data kan ni ta och gå och prata med era leverantörer om? Har ni nytta av den? Kan vi liksom skapa en win-win-situation om den här datan? Ofta har man kanske inte det. Återigen, erfarenhet från SKF där vi hade den här diskussionen ofta. Jag jobbar inom R&D och frågar ju alla medarbetare, ja, men vad är det som är konfidentiellt? Och även inom en liten teknologi som slipning så är det ju väldigt komplext. Det finns hur mycket information och data som helst. Vad är det jag kan visa, vad kan jag inte visa? Va? Tillit. Hur kan vi, när vi nu ska samarbeta digitaliserat, hur kan vi lita på varandra? Hur kan vi lita på den datan vi tittar på? Eller att data eller metadata är korrekt. Så att datan vi tittar på är den datan den utger sig för att vara. Det finns ju teknologier som blockchain och så vidare som kan skapa tillit. Även om blockchain är väldigt, väldigt energikrävande idag. Va? Så teknologierna brukar vi lösa, så det kommer säkert nya teknologier som skapar tillit. Transparens. När vi då skapar konnektivitet, när vi kopplar upp i en fabrik, till exempel kopplar upp maskiner och så vidare, så vill vi vara transparenta mot vissa parter, men inte mot andra. Hur säkerställer vi att det sker på ett bra sätt? Interoperabilitet. Det handlar ju om att få olika system att kunna utbyta data och information och göra operationer i varandra, alltså att prata med varandra. Till skillnad från telekomindustrin, där har man insett det sedan länge. Och där sätter man sig ner och gör standarder. Just nu sitter man och skriver 5G-standarder sedan 4-5 år tillbaka. Skriver man standarden tillsammans och sen tävlar man med teknologierna. Det gör vi ju inte i produktion. Utan här tävlar vi om både standarder och teknologier. Så, men väl man skapar, därför när man ska koppla upp en fabrik, så finns det massvis med olika standarder, massvis med olika protokoll och olika teknologier. Och få de här systemen att prata med varandra är en stor utmaning. Men när vi väl får dem att prata med varandra, hur säkerställer vi säkerheten då? Och hot från omvärlden, om vi har kopplat upp en fabrik, hur säkerställer vi att vi inte blir hackade? Att någon med ont uppsåt kommer in och kanske dekrypterar all data i en fabrik. Låser den helt enkelt, vi kommer inte vidare. Kanske kräver en lösensumma. Hur säkerställer man att det här inte sker? Så om vi då säger att vi kommer ifrån de här fysiska flödena och fysiska affärerna, analoga affärerna. Och nu kommer digitaliseringen och ger oss då teknologi och plattformar för att jobba med effektivitet, men även för att skapa nya kundvärden via den här virtualiserade världen. Hur säkerställer vi säkerheten i den virtuella världen? Det är frågeställningar som jag tycker är jätteintressanta, men jag kan inte så mycket om just dem. Men om ni är intresserade så ska ni sitta kvar. Det tänker jag göra. Godfrey och Kit ska prata lite mer om säkerhet.